Ja, det, Vi är många som har sett henne och hört henne och sett henne på olika presskonferenser och så vidare. Men vem är hon egentligen? Jag har bjudit in Karin Götblad som är regionspolischef för polisregion Mitt. Det var lång titel. Välkommen hit. <här> Tack så mycket. Och Som vanligt så sitter du i din eh, polisuniform. <här> ja, såklart. Ja, för det är viktigt för dig. Du kommer inte hit så civilt. Nej, Nej, oftast inte. Jag ja. är ju polischef. Och jag företräder polisen och jag är väldigt stolt över det. Ja, Du ja. utstrålar alltid att du älskar det här jobbet. Ja, det gör jag. gör vad, vad är det som gör att du tycker så mycket om att vara polis? Ja, Det är att det är så fantastiska medarbetare. Alltså, jag brukar säga så här, människor som jobbar med livets realiteter varje dag, de får vissa kvaliteter som utvecklas och det gör att det ofta är fantastiska människor. Mm. Och, jag kan säga att de flesta av mina medarbetare inte minst de som jobbar i yttre tjänst, de har faktiskt arbetsuppgifter som gör att vi gör livet lite lättare varje dag för några människor. De har ju väldigt tuffa uppgifter. Och jag mm. tänker, vi hade en, en ung polis, eller ung, han är 30 år och jobbar fem år i yttre tjänst. Mm. Och, eh, beskrev, många blev väldigt berörda av honom. Han beskrev hur han till exempel går och lämnar ett dödsbud mm. och att det är så otroligt svårt. Mm och vet att han förstör människors liv med det här mm. budet. Och Sen så får han vara hemma och verkligen försöka ta hand om sig själv. Ja, och det är, är ni är bra så. inom polisen på att ta hand om just människor som går igenom sånt här? Ja, det tycker äh, ni jag. Ni själva, menar ta hand om varandra? Ja, vi har ganska eh, välutvecklade rutiner för avlastningssamtal, för stöd. Just för att vi jobbar med så svåra uppgifter. Vi har ju, jag brukar säga det, vi har ju uppgifter som någon måste göra. Men har du helst, varit i den här typen av tjänst också? Ja, jag jobbar ju som... jag brukar Fram till ganska nyligen så brukar jag varje månad jobba ett pass i yttre tjänst en kväll. Nu är det inte fullt lika ofta. Men eh, i min region har vi till exempel en hel vecka varje höst då alla chefer går ut och jobbar i yttre tjänst. Och det är väldigt uppskattat. Det förstår jag. för Då ser man också vad det egentligen handlar om, det här polisyrket. Ja, man, inte och man glömmer det från... inte bort det, hur det känns att jobba natt och mm. man hinner lyssna på sina medarbetare. Mm. Så att vi jobbar ganska väldigt nära verksamheten, jag och mina chefer. Du gjorde ett misstag, du är ibland bra på att berätta om dina misstag. Vad du lärde dig. <laughs> när, du försökte, när du började och skulle, om jag nu har uppfattat det rätt, stänga kafeterian. <laughs> För du tänkte att eh, det där var väl slöseri med folk ja, som bara sitter och dricker ja, kaffe. Oj, det var jättelänge sen, ja. när jag var alldeles ny. Mitt första Och Då var det som det ofta var på 90-talet och stora besparingar och nedskärningar skulle göras. Och Då kom jag som alldeles ny till Gotland. Och Då tittar man ju såklart, vad är det som inte är nödvändigt? Och då så såg jag att vi hade anställd personal i kafeterian så att jag stängde den genast. Det jag inte förstod då, det var ju att, att saker är oftast bottnar än man tror. Så kafeterian var det ställe där människor träffades samarbetade, löste problem och så vidare. Mm. Vad lärde du dig av det? Att du inte att du ordentligt? Jag lärde mig att gör ingenting förrän du har lyssnat ordentligt. Mm. Ha inte så bråttom. Är du så där rationell? Äh, fika, varför ska man göra det? det är bara att jobba. <laughs> jag är förhoppningsvis lite klokare nu, ja. men jag är en rationell person. Och Det behöver mm. man vara när man arbetar med svåra saker. Mm. Man kan inte bara, låta sig styras av, av känslor, men man ska ha god kontakt med dem. Hur ordningsam är du? Um, alltså det är inte min bästa gren, egentligen. Men jag är ganska ordningsam. Ja. För jag tänker på det som har kommit upp. ganska nyligen. Eh, så fick du anmärkning. På ja, det är inte avgjort ännu. Det är inte avgjort <laughs> Nej. ännu. Nej. Och tidigare var det taxikvitton ja. eh, som inte var redovisad. Är det här, hur, hur mycket sånt här slarv <laughs> kan man hålla på med som polis? <laughs> Nej, jag vill påstå att det inte är inte slarv. Och det var inte taxikvitton som inte var redovisade. Okay. Det du får, du får, du får in, finns inga oegentligheter. Nej. Däremot handlar det om det hur vi förde in dem i systemen. Det, men det, det handlar om andan. att det här inte är din starkaste sida? Är det så? <laughs> Normalt sett är det en stark sida, men nu har vi haft en stor omorganisation. Mm. Och då är det så att Slår man samman flera myndigheter så är det många rutiner på många nivåer som måste fungera. Så det Är mm. det vi tittar på. Är det här någonting som är inte bra helt enkelt för en polis eftersom ni har ögonen på er <här> mer kanske än ja, några andra? Ja, men jag skulle nog vilja säga att om man går igenom vartenda kvitto under fyra års tid för 15 personer då hittar man alltid något kvitto som är infört på fel sätt. Mm. Det som är det viktiga och i min region är att det finns inga oegentligheter. Ingen som på något sätt har blivit påpekad att den felaktigt har tagit ut någon mm. kostnad eller nån endaste krona. Mm. Ja. Du, för, för det är ju så, man kan inte vara bra på allt. Och Man måste kanske mm. skaffa folk som gör saker åt den som man inte är så bra på. Ja. Mm. Och Det är vi för bra på. Att skaffa. Du, jag har ju försökt att, att hitta olika saker som är, lite grann visar vem du är. Um, och Du får återigen rätta mig om jag har fel. Jag läste någonstans att du äter gärna samma maträtt flera <laughs> gånger i veckan. <laughs> ja... Um... Jag jobbar ju väldigt mycket, så ja. det är min man som lagar mat. Och ja. Han kan inte så många rätter, men de han kan göra han väldigt bra. Spagetti med köttfärssås? Ja, med ekologisk lammfärs. Men jag kan säga att nu med klimat och hållbarhetsdiskussionerna så ät, försöker vi att inte äta kött lika mycket. Men annars kunde jag äta det fyra, fem gånger för det, i veckan. Det spelar ingen roll, utan bara det går, alltså finns den, mat där? Alltså jag har ätit jättemycket sånt i massor med år. Men eh, den debatten hade vi ju inte för tio år sedan. Den har vi nu. Nej, du jag menar jag med kött och så? Jag tänkte ja. mer att du äter eh, samma mat. Det spelar ingen roll att du gör det, för det, du måste vara lite rationell. där. Nej, det är för att du tycker det är gott. Min man Erling han, han lagar liksom Sveriges bästa lammköttfärssås. Okay. Ja, ja, ja. Vad skulle du själv be kunna berätta om dig själv som är typiskt för, för dig? som person? Oj. Jag är en väldigt engagerad människa vad mm. jag än håller på med. Och jag, eh, Nej, jag är engagerad, jag tycker om att göra saker och jag tycker väldigt mycket om barn, och vara med barn och djur och människor överhuvudtaget. Mm. Jag har väl med mig från min uppväxt ett starkt rättspatos det vill säga att känna för människor som inte har egna starka röster. Det är en väldigt viktiga grupper för mig. och för att försöka föra deras talan och också lyssna på dem som inte alltid skriker högst. Och Du har ju blivit väldigt omtyckt som chef. Det förstår man, för du har fått sådana fina utmärkelser. Ja. när det gäller att vara en bra chef. Ja, man ska inte överdriva. Kanske, det finns väldigt många bra chefer som inte får några utmärkelser. Men, mm. men jag brukar säga att ja, jag är glad för de som mina medarbetare har nominerat mig till. såklart. Men det finns ingen sanning i den där typen av priser. Det, måste man också veta. det finns ingen sanning? Nej, alltså det går ju inte att göra rättvisa bedömningar. Men, däremot så men man är får det dem roligt. inte om man är dålig chef, det tror jag inte. Du, vi försökte få dig att ta med en råtta. Nej, tack. Men visst är det så att du tycker om råttor också? Ja, jag har haft ett tal med förut. Vad är det, är det som är häftigt med råttor? Jag tycker det är så himla läskigt. Jag, jag klarar ju alla typer av djur men inte råttor. Vad är det du tycker alltså, om? Jag har inga råttor nu, man tycker inte om råttor. Nej. Um, nej, men de är väldigt intelligenta. De är alltså lika intelligenta som en hund ungefär. Och vad, så, hur visar det sig? Alltså man kan lära om saker jättelätt. De är väldigt tillgivna. Eh, man får en rumsrena snabbt. Och så är de ju väldigt behändiga. Man behöver inte gå ut med dem som med en hund var tredje Men timme. Du gick väl ut med dem i Vasaparken? här i Stockholm? Mm, –Ja, jag gick väl inte ut riktigt med den där. Men ja, jag gjorde ett litet experiment. Men, där. Då, ett experiment som gick ut på...? Alltså, jag använde min tomrotta för att försöka locka fram en vild rotta. Det var jag och Hanna Hellqvist. <laughs> <laughs> Tänkte Och gick det. <laughs> Alltså det gick inte så bra. Hon sprang in under ett café, då, äm, min råtta, och sen så kom hon inte ut då. Och det kom inga andra råttor ut och då heller. då kan man inte vissla på den som på en hund? Jo, då lockar jag på henne. Och då så, kom hon? Ja, oh ja, och så sprang hon upp. Och jag såg liksom att hon var äcklad över hur skitigt det var där. Och hur skitiga de råttorna var, För hon satte sig direkt liksom i mitt knä och började tvätta sig och sådär. Och ja, hon var ju självchamponerad med ekologisk jordgubbschampo som luktade väldigt gott. <laughs> Så Vad skulle det du göra med bildrotten? Skulle du försöka tämja den också? Ja, eller jag tänkte så här att de kanske är väldigt stridsmarta så man kan kanske korsa dem en tamråtta och få upp mm -hmm. storleken på dem. lite sådär. Men du så fick lägga ner den hobbyn? Ja, de är för smarta. De kommer ja. inte. Mm -hmm. Men du fick också lägga ner det där med råttor för din man han var inte lika förtjust som du. <laughs> Vi ska också prata om vad som händer i ditt jobb. Vi har ju pratat väldigt mycket här om gängvåld. Mm. Men det som ökar, som jag ska återkomma till, det är ju tjejer som mm. är också våldsammare än vad man har sett tidigare. Lite grann ökar det, ja. Mm, det du ska få återkomma till det, vad du tror det beror på. Vi är alldeles strax tillbaka. Mm. Ja, jag sitter med Karin Götblad som firar 30 år som polis mm. i år. och Vi har pratat rotto faktiskt men vi ska lämna det nu, <laughs> Tack. Eh, även om det är väldigt spännande. Eh, och prata om, eh, först skulle jag fråga dig, 30 år som polis... Mm. Vi ser nu en gängkriminalitet. Många människor upplever ett väldigt mycket hårdare klimat eh, och mycket mer våld. Alltså, det är nästan så att, man inte reagerar när det kommer såna här nya mm. våldsbrott hela tiden. Mm. Hur har det här påverkat dig som person? 30 år har du sett mycket av samhällets baksida. Mm. Ja, men det är en bra fråga. Och jag är väl inte den bästa att svara på det. Det ska man ju kanske fråga omgivningen runt mig. Men jag tänker så här. Jag har fortfarande ett jättestort engagemang för verksamheten och känner mig glad varje dag jag går till jobbet. Och Det säger väl ändå någonting om arbetsmiljön om mina kollegor och medarbetare. Det vill säga Upplever man att man har ett meningsfullt arbete, och det gör vi inom polisen. Du kan inte känna en hopplöshet över att människor idag inte vågar anmäla? då går det inte att driva det till i en rättsprocess och mycket våld blir aldrig uppklarat? eller våldsbrott. Inte en uppgivenhet, men en stark frustration. Mm. Och jag fungerar så att Starka frustrationer gör att jag bara tar i ännu mer. Och jag har varit ganska mycket ute nu och pratat om min oro när det gäller väldigt unga personer som går under radarn för polisen. för Är man under 15 år är man inte och där Vi ser en kraftökning. Och det är en sån sak att Då gäller det liksom att diskutera med skola, socialtjänst, föräldrar. för Det finns goda kunskaper i samhället. Och Då går polisen in den vägen? och Ja, diskuterar. och vi försöker hitta samarbetsprojekt. Alltså vi agerar genom handling hela tiden men självklart känner vi oss oroliga och förtvivlade vissa dagar när man ser hur skjutningarna och våldet ökar och hur man ser hur många barn som växer upp i riskfamiljer. Mm. Absolut. Och om vi tar en grupp som har ökat, och det är flickor. Flickor under 15 som misstänks för våld mot andra barn. Mm. Det här är ju någonting som är mm. ganska nytt, att det har ökat på det här sättet de senaste ja, tre åren. Det är så här att vi, har, för det första är mörkertalen väldigt stora, så alltså det är ibland svårt att veta. Ska man tänka på. Så det som du pratar om är anmäld och den har ökat. Och det är lite så, man får prata med ungdomarna själva, barnen, med skolpersonal med stödcentrum, men då får man bilden att det ökar. Och det som vi tittar på då, då, är att det är flickor i grupp som ger sig på en ensam flicka. Det är ett mobbningsartade sätt, en grupp som, som sparkar, slår, hånar. Mycket har vi kopplat till sociala medier. Men det är fortfarande pojkarna som står för de stora grupperna både när det gäller brottsoffer och våld. Du, hur tidigt måste man gå in för att ändra de här destruktiva mönstren? Mycket du? mycket tidigare än vad man gör idag. Dagis var det en polis som ja, satt här och talade ja, om. All erfarenhet som finns en lång tid tillbaka visar att när det gäller riskbeteende, och man har goda kunskaper om det så handlar det handla om tidiga insatser i familjen. Det är så man bryter det, och vi väntar alldeles för länge i vårt samhälle. Då är det väldigt svårt att bryta. Och jag brukar proklamera väldigt mycket för att in med föräldrastöd tidigt i riskfamiljer. Mm. Om det är föräldrar som inte vill samarbeta, vad gör man då? Dels så måste man anstränga sig mycket mer. Det finns bra föräldrastödprogram. Och man ska inte bara låta föräldrar säga ja eller nej. De är ansvariga för sina barn och de måste fram och ta ansvar. Och Vägrar man det, trots hjälp, erbjudanden jag menar då får man i sista hand omhänderta barnet. Mm. Har du sett goda resultat? Det måste man också se för att kunna tro på att det fungerar. Ja, varje Där du har följt... dag så, så träffar vi människor som berättar vad det har betytt för dem att de har fått hjälp och stöd. Men idag är det så här att det är så många människor som lever i samhällets utkanter eller har väldigt stora problem med kriminalitet. Och det är en fara i sig, att det växer så. Men, jag tänkte till exempel Sollentuna-polisen berättade mm. hur de hade jobbat med rån på 90-talet. Det var ju samma sak som vi pratar om idag. Polis, skola, föräldrar måste gå samman och ta tag i problemen tidigt och reda upp dem. Och där hade man ju också en modell där man stöttade brottsoffret och gick med i rättegången, hela klassen. Förstå vilket stöd den känner. Idag i rättssalen skulle jag vilja säga att de som har med sig kamrater är väl ofta gärningsmännen som har kriminella kompisar som sitter- och skrämmer vittnen och annat så Civilkurage från hela samhället. Stå hur upp. ändrar man på det? Debatt är en sak. Skaffa rutiner i skolan, hur man jobbar med föräldrar och barn. Och klassen, jag tror på att satsa på skolan jättemycket när det gäller social fostran. Har rädslan ökat bland människor? Ja, så är det ju. Om samhället står passivt inför våld, som jag tycker att det görs alldeles för mycket idag... Vi har flyttat fram toleransgränsen så vi tålar att det är bråk och skrik och stök på bibliotek på resecentrum utan att vi vuxna ingriper, då blir ju också de som blir utsatta mycket räddare. För Rädda barn kan ju drivas åt två håll. Dels blir man rädd så man mm. inte vågar gå ut. Ja. Många vittnar om det. Ja. Och rädsla kan ju också uttryckas i att man börjar beväpna sig för att man är rädd. Så kan det också vara. Men om man säger att Normala barn beväpnar sig inte. Men om vi tar rånoffren, som det pratas om mycket nu, så ser ju vi... Det som inte går att mäta riktigt det är hur mycket ångest och rädsla under lång lång tid de här personerna får. Och Vi måste alla menar jag, menar kliva fram, stötta brottsoffren så att de vågar anmäla. Stötta dem i rättegångarna. Och visa att det är helt oacceptabelt att bete sig som vissa gärningsmän gör. och Det måste sättas stopp för tidigt. Du har ju varit kvinnlig chef länge i en mansdominerad värld mm. där de kriminella oftast i alla fall i är män, mm. och kollegor många gånger. Det har varit väldigt mycket manliga polisen manlig kultur. Mm. Hur har det varit? Ja, det är så, ska jag säga... att Jag har jobbat också inom förskolevärlden i mitt tidigare mm. liv. att Enkönade verksamheter, eller när det är en obalans mellan kvinnor och män är aldrig bra. Det hämmar utvecklingen. Och Det gör också att det blir slagsida på lite olika saker. Så Jag har alltid jobbat efter en balans, inte bara av kvinnor och män utan också med olika människor som är bra på olika saker och har olika livserfarenheter. Så vad är bra ledarskap? skulle du säga? Bra ledarskap för en chef är att inte vara rädd. Rädda chefer är jättefarliga för en organisation. För De blir kontrollerande och de agerar oftast internationellt utan på sina rädslor. Och Då blir hela organisationen Vad är rädd. rädd för, tror du? Förlåt? Vad är chefen då rädd för? Att inte vara tillräckligt bra, att inte kunna tillräckligt. vågar inte visa sådana alltså, chefer har jag sett under min år är det absolut farligt för en organisation, för det smittar. Vad gör du då när du kliver in i och ser en sån rädd chef som börjar kontrollera sin omgivning? Jag försöker prata med den. såklart. Mm. Och ta reda på om det, är det, det handlar om man ja. kanske inte är medveten om Nej, att det. Är så. så kan det vara. Och man kan ge hjälp och stöd, men man bör titta på det när man tillsätter chefer. Det är jätteviktigt. Mm. Mm. Så modiga chefer med civilkurage. Och som också tycker om människor och vågar lita på människor och ser mm. det goda i människor och ge tillit. Ser du att det kommer en yngre generation som har mer av det här? Ja, det tycker jag. Mm. Ja, det är väldigt promisort. Det är inte så aktivitärt. Men jag skulle ändå vilja säga att man måste alltid jobba med jämställdhetsfrågan. För det är någonting som gör, i många organisationer Polisen är bara en av dem. Att Det fungerar nästan som en rekyl. Håller man inte trycket upp och jobbar med frågorna så går det tillbaka och så blir det alldeles för mansdominerat. Och då blir lösningarna också såna. Då blir det en grabbig skärgång. Då kan det bli. Mm. Men också kan vara kvinnliga jargonger. Det mm. har jag mött inom ja. förskolan. som inte alls är bra. Alltså för mycket, om man rationaliserar hårt brukar man säga att män är rationella och kvinnor är bra på känslor. Mm. Och vi behöver både och. Om någon som sitter och tittar på det här säger, tänker att ja. kanske kanske ändå söka till Ja, varför ska man göra det? Varför för ska man bli polis idag? För att det är världens mest meningsfulla jobb. Det är ett jätteroligt jobb. Du utvecklas som människa hela livet och du får fantastiska arbetskamrater och du kan sätta avtryck för andra människor och göra livet lite bättre och lite lättare. Och då kommer En del säga, med det jobb som en polis har mm. med allt man måste göra och utsätta sig för mm. så har man dålig, ganska dåligt betalt. Jag vill att mina medarbetare ska få ännu bättre betalt. Ja. För det är ju det mycket det som man hör. Mm. Kan, är en anledning till att mm. inte så många har sökt sig mm. tidigare. Som chef kan jag inte sitta och diskutera löner. Som du du förstår. kan inte löneförhandla med mig. Jag vill att mina medarbetare ska ha ännu bättre betalt. Ja, Man klart. borde uppvärdera yrket. på det sättet. Absolut, och vi håller på med det. Ja, så det kommer det att bli bättre? Ja, det har redan blivit bättre. Ja. Och något bättre yrke finns absolut inte. Du, Det här med rädsla i sitt arbete, eftersom det finns ju... Det är ju en verklighet som ja. många poliser i yttre tjänst möter. Mm. Hur bemästrar man det när man ska mm. in i de här för, farliga miljöerna? Mm. Genom professionalitet. Våra poliser är väldigt väldigt bildade. Och Det är väldigt viktigt att man litar på sina kollegor. att man har träning och rutin i hur man går tillväga. Så Man får jobba med det hela livet. Och, och prata med varandra? Och, ja, och Känner man rädsla så är det väldigt viktigt att man också får ta upp det. För... En rädd polis blir en farlig polis om man inte var hanterar det. Har du rädd när du har gått in i miljöer där du inte vet vad som ska hända? Inte vad jag kan komma ihåg, men det är ju inte min vardag att göra det. Men det en gång så var du ändå i de här miljöerna. Ja, nej, men jag är inte så rädd. Och det är väl en sån här grundförutsättning som man behöver ha när man söker till polisen. Att Man behöver vara en, mer en offensiv person än en rädd person. naturligtvis. Mm. För Det handlar ju om ens grundläggande tillit till sig själv också. Vi pratade ju om det som har blivit kanske sämre men må många fler är rädda och lever i mm. Vad har blivit bättre under de här 30 åren, tycker du? Jag tycker att I samhället har utmaningarna blivit mycket svårare. och Det handlar inte bara om våldsbrott, handlar om stora bedrägerier. Det handlar om att vi har öppna gränser får in väldigt mycket kriminalitet. från andra länder så det, Jag vill understryka att det är väldigt mycket svåra saker. Det som har blivit bättre är att... Vi har en fantastiskt professionell polis. Alltså de här utmaningarna gör ju också att vi måste anstränga oss hela tiden att utveckla oss. Och Vår utbildning och vår kompetens och den vill jag säga är hög. Vi är en av världens bästa poliskårer. Idag. Mm, och det har kommit in fler kvinnor i polisyrket, va? Ja, det har det. Mm, som du är... vi behöver fortfarande ännu fler kvinnor, och inte minst på höga positioner. Och det skulle jag vilja säga gäller hela samhället. Ska vi rädda den här världen så behöver vi många mogna kvinnor på höga positioner. Mm. Det blir bra slutord. Vi <laughs> ja. får vi hoppas att det blir så framöver. Ja. för det saknas fortfarande. Ja. Tack för att du kom hit, Karin Götblad. Och vi får prata mer om ett annat... Det finns ju flera områden som man måste gå djupare in. Mm. men Du får komma tillbaka. Det gör jag gärna. Ja.